Hej hej och välkomna till GTA! Välkomna till Lucky 02s race. Ja, som jag inte vet vad det hette, för det kollar jag inte. Jag kollar bara vem som hade gjort det. Kan man inte klicka upp? Det står där uppe till vänster. Jag ser inte var det står. Waves, såg vi någonting? The Waves någonting. Ja, men vad? Vänta nu. Vad? Jag åkte ut. Åh jävlar! Ja, jag får inte... Jag hasar fram på taket här, det går det med. Softies. Ja. Jag har åkt ut. Ja, det gör en... Oj, nu sprängs jag. Japp. Det är en fucking wall ride. Oj, fick jag börja om från början igen? Mm. Jag är sist. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag är sist. Ja. Ja. Hopp. Jag är etta. Ja. Den här checkpointen här... Ja. Är så vidrigt nära wallriden. Okej. Okay. Måste man backa? Ja. Nej, inte igen! Oh. Det var nära. Jaha, man behöver inte ens köra wallriden. Nice. Man kunde bara svänga ner till vänster där. Ja. Ja, men då ska jag göra det då. Ja, do it. Aj, men dra mig! I parkettgolvet. Ja. Vad är det här? Undrar hur många av oss som såg att jag gjorde det. Vadå? Drog i paketgolvet? Hoppa ner till vänster. Jaha. Är det fler varv? Ja, det var det. Jag kanske kan ta wallriden på nästa varv. Två varv. Ja. Åh nej, vad jag lättar! Pissbil. Det är okej. Oh, nej, så får man inte säga. T20 är bland de sämsta bilarna i spelet. Så kan du inte säga. Jo, alla hatar den. Nej. Jo. Det är för fan bästa spelen. Nej. Bästa bilen med den. Nej, men varför? Inte. Tranquilo. Lugna ner dig nu. Skoj vi har det. Vi har så skoj. Det är roligt att spela GTA. För bilen är så bra. Det här är bästa bilen i spelet. Då kan ni tänka hur dåliga alla andra bilar är. Oj. Softis har tappat det. Ja, det har jag. Jag kommer inte komma över här. För bilen suger. Nej. Nej, det är du som suger. Nej, det är det. Kolla. Jag kommer inte upp på väggen. Jag hoppar ut. Jag hoppar fucking ut. Jag kommer inte upp på väggen. Ja, men det är landet gjort då. Nej, det går inte. Den lättar. Nu ska jag kunna se det. Nu åker jag åt fel håll här. Nu måste jag ta fart. Genom kurvor. Hur ska jag kunna se om du kommer upp på väggen eller inte? Men jag har ju berättat. Ja, det räcker inte. Nej, du litar inte på mig. Nej, du får screendela. Ja, jag får göra det. Oh. Se, den lättar fast! Kolla! Nej, vi tar en paus. Road Rage à la Drake. Jajamän, à la Drake. En duktig... Duktig liten drake. Var det duktig drake eller var det rolig drake eller glad drake? Duktig liten drake tror jag gjort en race faktiskt. Väldigt udda namn. Ja, det var lite udda namn faktiskt. Det stod någonting med om att det var offroad. Att man skulle tänka på det när man valde bil. Ja, jag råkade välja fel bil. Va? Oj, det är det du ja. Jo. Oh! Här är offroad en. Nu händer någonting med min joystick här. Det gjorde det, känner jag. Det, helt plötsligt börjar den gå jättetrögt. Och så jag känner att det gnisslar i den. Nej, sluta nu. Vad hände med joysticken? Den typ fastnar och håller på. Börjar. Det är inte roligt. Jag har en fucking telefon i mitt ansikte. Varför jag det? Har råkat klicka på någonting. Softs, måste du vara bredvid mig hela tiden? Nej, du kan ju stanna så kan jag ju köra om istället. Hup! Ja, det kan jag göra. Det vill jag ju för sig inte göra. Jag kommer skylla allting nu på joysticken. Men alltså, den fastnar på riktigt. Vad gjorde jag i pausen egentligen? Jag vet inte. Du stoppade ett tuggummi eller någonting. Det är som att den liksom den hoppar ur led. Oh, fuck. Är vi tillbaks? Ja, jag tror inte det. Akta! Vilket jävla hopp! Alltså, seriöst. Oj, vad är det som händer? Oj. Det där var joystickens fel. Sluta nu. Oj. Ja, men vad är ditt jävla rörelse? Det var joystickens fel. Fan, jag kommer inte upp från taket. Jag skiter i ditt tak. Det gör du inte.
Jag skiter på ditt tak. Jag ska skita på ditt tak. Nej, men kan jag få vända? Kör inte på mig! Spottar överallt här. Bebis är förfäst, är det du som spelar? Ja, ja, det är det. Det är det. Jag kör bara commentaryn här. Ja, just det. Det är därför. Titta. Ja, du skyller på bebisens spel nu alltså. Ligger inte vara under mig, inte vara under mig. Inte vara över mig, måste vara under mig. Ha! Hej. Vad är det som var? Ha! Han missade checkpointen. Fruktansvärt vad jag snurrar hela tiden. Jäklar vad folk är framför mig. Alltså, samma här. Det är nog fler framför mig än framför dig. Ja då! Hur långt var det här? 2-4 minuter per varv. Och vi tog två varv. Ja, men jag är i helvete. Som hände. Oj. Det där gjorde jag nog en... Ah, men snälla! Ja, jag är fan ganska snäll snurrar faktiskt. Snurrar i typ två... Nej, men snälla! Fucking ragge. Nu fick du en smäll på baken. Oj. Sluta. Oj, det låg en lös sten där. Oj, det var någon som kom hit. Nej, det finns inga lösa stenar. Det var någon som kom hit där borta. Framme. Oj, ragge, ditt lilla aber. Aberkadaber. Aberkadaber. Stå still. Oj, herregud. Kan inte alla bara stå still länge så att jag får vinna? Nej. Åh fy fan vad jag hoppade. Det gjorde jag. Nu är det någon som späckar. Det här är inte ens... Det här är inte ens roligt. Det känns som att vi ska vända här. Nej, men vad... Men vad snälla! Jag tycker om när Softis gråter. Ja, för det gör jag fan på riktigt. Jag är tårögd. Ja. Jag är en minut bakom ettan. Ja, men du, jag är också bakom ettan här, så det är ingen fara. Ja, men en... Fucking du, minut! Ja, det är roligt att säga fucking. Fucking! Där kommer Raggebus. Ja. Vart är du någonstans då? Sist. Där kommer du! Jag tror att den som är sist är AFK. Va? Är du AFK? Att... Nej, den som är sist tror jag är det. För... Jag missar checkpointen igen. Ja, det var ett... Underbart. Okej. Okay. The amount of times jag missar checkpointen här alltså. Ja, det är två varv här. Ja, 2-4 minuter alla varv, alla break. Det är ju ljug. Där, jag kom in på 4:15. Ja, fast med sen porno då. Har du den? Nej, det hade, vad fan hade du för bil? Jag vet inte. Exotin eller vad var det? Jag vet inte, jag kan inte Hur se det. Hur var den i alla fall? Du, softis. Ja. Sluta nu. Den var inte fin. Nej. Nej, det var FMC faktiskt... eller FMJ tror jag har. Jag har den, FMJ. FMJ. Det här är helt vansinnigt. Och då är det ändå det här, den bilen jag har som är bäst offroad. Softis. Ja. Jag har fått punka på däcket. Nej. Jo. Hur då? Jag vet inte. Den står och spinner bara här. Är det någon vass där? Fuck it. Jag undrar om jag måste plocka isär handkontrollen. Ja. Jag tror det. Åh jävlar, vad hände där? Jag körde in i en fucking gran. Jag körde på ett stunthopp tror jag. Hopp. Jag vet inte. Jag vet inte vad som hände. Jag tyckte det rök till och sen var bilen i luften. Nej, nu körde jag in i sten. Vad fan är det jag håller på med? Var den lös? Vad fan har... Jag sitter fast på en sten! Jag sitter uppe på den jävla stenen! Jag sitter fast på en sten. Jag sitter fast på en sten. Alltså, fuck! Loska också! Oj då. Ja, men seriöst! Ja, ja, trea till sjätte plats. Plus att jag har tre andra hökar i röven nu. Vad är det? Hökar röven, bästa svängen. Åh, fy fasen. Det här var nog mitt livs... Nej, men kör jag rakt upp på en liten kran. Alltså seriöst, jag förstår inte hur jag kunde fastna på en sten. Det är sån här klassisk whippet move, jag går upp och fastnar på någonting. Det här är mitt livs sämsta race. Utan tvekan. Det finns inte, ja, jag hör dig. Det finns inte ett race som har gått sämre på än det här. Jag tror dig. Ja. Jag tror dig, jag ligger fortfarande på sjätte plats här som en gammal gris. Jag har så ont i huvudet nu för det är ju blodtrycket. Nej, vad gör jag? Vad fan gör jag? Här var en lös sten. Jag kör. Nej, men vad är det? Ragge! Håll dig borta, ditt jävla...
Nej, nu jävlar! Det är konstigt att du svär så vansinnigt. Och ändå är jag 47 sekunder bakom dig. Ja, men hur mycket har jag tappat då? Det vet inte du. Helvete! Nu är jag på andra sidan vägen. Vad fan är det som händer? Jag hoppade Rage! Över vägen två gånger. Det här ska du fucking få ångra alltså. Ska du få fan för? Ska du få fan för? Usch. Herregud. Nu är det bara raksträckor. Nu är jag 49 sekunder bakom dig. Ja, jag har ont i huvudet också faktiskt. Vi kan ha ont i huvudet tillsammans. Ja, det är Zuzamen. Zuzamen. Ja. Det låter som ett dåligt bil, eget jag. Det är norska. Zuza. Oj, nu är jag också uppe på en sten. Nej, det är det faktiskt inte. Nej, det är tyska. Fransos. Fy fuck sake också. Jag kommer ju, det finns ju inte en möjlighet att jag hinner fram till målet. Så ja, fick du Ragge? Nej! Fuck. Körla dem dig. Fick du Ragge? Och så kom han före dig ändå. Ja, det var inte riktigt meningen. Att jag han skulle komma före dig. Jag rullade, jag trodde att jag skulle hinna före. Bajskopp. Bajskopp. Okay. Jag kommer bli DNF. Det här är helt vansinnigt. Ja. Jag blir bara mer och mer DNF för varje dag som går. Kolla nu. Där. Mm. Ta en liten paus tycker jag. Hata dig. Rör och rör heter den här ifrån Ville. Jajamän, Ville utropstecken, inropstecken eller vad det heter. Inropstecken. Ja, men det är neråt. Spanskt utropstecken. Fast det är väl inte ett spanskt utropstecken? Nej, det är det inte softis. Jag försöker bara skoja här, så käft. Fy fan vad tråkigt skoj. Ja, oj. Oj då. Jag kom inte fram. Gjorde du inte? Nej. Undrar varför det var en övervåning där också. Jag kommer inte fram. Oj, det här var en uppförsbacke. Tydligen. Hör du vad jag sa? Ja. Ja, oja. Det gjorde jag. Jag kommer inte fram igen. Nej! Nej, jag måste backa. För checkpointen är så dåligt utsatt. Så jag det är fram. För att du får börja längst fram i racet, säkert. Åh, nej! Så är det. Det var för att jag fick börja längst fram. Så jag fick inte upp speed. Nej, men vad? Oj. Nej, sluta precis. Nu. Så måste det ha varit. Jävla piss. Nej men vad hände här? Ja, roligt. Jag ligger på 18:e plats. Förutom att Ragge Bus. Nej, Missly. Nej, jag vet inte vem som ligger efter mig hela tiden. New Greg ligger efter mig. Ja. Vilken... ta det extremt försiktigt i Wallriden. Men kan man inte bara få ett 100%-igt race någon gång? Där man liksom inte... Där inte har med att göra att checkpointsen är skeva eller någonting sånt där. Jag vet, ja. Jag ligger fucking 18:e plats för att jag fick börja för långt fram. Har du hört på maken? Jag fick börja för långt fram så jag kom inte fram. Om jag har hört på maken. Jag är maken. Fuck! Där ramlade ur checkpointen. I Wallriden. Ja. Ja, jag hoppade över den och sprängdes. Ja. Det var ännu värre. Jag hoppade över den och ramlade ut. Jaha. Oj. Allvarligt talat, vi ska bara köra fucking guitar som gjorde hoppas. Det här också, racet är gjort med vilja och tålamod. Kör man de som är gjorda från Rockstar, då vet man att de det är 99,9% säkerhet att de faktiskt är testade en gång. Det är ett sånt här snurrör man måste snurra i. Så du vet. Jag märkte det nu när jag inte alls kom upp för röret. Jag tror jag har kört ett Rockstar-verifierat race som det har varit ett hopp på en gång som var chef som fan. Som man hoppar över checkpointen varje gång. Men annars har de varit top fucking notch. När min bil buggade så gick det ju inte så heller så bra. Ja, jo, det är sant. Men det var ju lite för att det var bugg i bilen då, inte. Ja, jo. Racet i sig. Fan, jag ligger 10. Ja, jag ligger 18 som sagt då, eftersom jag fucking inte kommer någonstans. Fast vi är 19, tänk på det. Ja, men han är ju afk. Ja, så är han då. Ja. New Oj. Greg. Ja. Jaha. Det är okej. Ja, men då är du sist då. Ja. Ja. Du har väldigt många slipstreamar på, tänk så. Käft. Du har alla. Du kan... slipstreamar på! Jo, men de ligger ju för långt. Oj. Där. Långt fram! Där, nu sprängs folk. Nu vet jag.
Vad fan, tre pers vill jag åka här. Tre. Det ligger... Tre pers sprängdes. Det ligger ett fucking träd. Aha, här sprängdes de. Här sprängdes de. Det ligger ett träd i vägen här. Ja. Det gjorde det. Mm. Ett träd i vägen. Men nej, men det var ju hängde i luften. Precis. Över vägen. Ja, men det var inte i väg. Alltså. Nej, i över vägen låg det. Ja. Hängde det. Mm. Flöte. Ska vi se om jag kan spectata dig. Nej. Se om du ska göra något coolt. Softies. Och käften med dina coola saker. Det är det jag förväntar mig. Så, nu spectatar jag dig. Du just... Oj. Titta, det där var coolt. Precis när jag kom in, då gör du den där grejen. Nu är du nästan i mål. Tyst. Tyst! Åh, akta! Hej! Hej! Ser du? Akta i slutet på röret, för det var här alla sprängdes. Det var här alla sprängdes. Åh, oh, fuck. Såg du där? Ja. Ja, dåligt i starten. No DNF shit, Lord! Åh, oh, chef! Ja, men det var ju gött att det inte bara är jag som är DNF i alla fall. Eller vad säger jag du? Jag också. Du har ju tröjor. Ja. Jag är ju lorden i sig då, av sig. Ja, det är. Tack för att ni har tittat. På skärmen just nu ser ni två ikoner uppe i hörnen. Klicka på dem så prenumererar ni på våra kanaler. Och så finns det en liten video där man kan kika in ifall ni känner för det. Så kommer vi att höras imorgon! Hej då!